Otroligt kul att vara här. Vi är tre stycken som jobbar med det här projektet. Det är Peter Svensson från företagsekonomi i Lund. Och det är jag från Institutet för psykologi i Lund. Och en kollega från Copenhagen Business School som heter Magnus Larsson. Vi stötte på medarbetarenkäter. Ni är bekanta med fenomenet. Alltså årliga eller vartannat år så tar man tempen på organisationer och sådär. Vi stötte på det i många olika sammanhang. Vi fyllde själva i sådana. Vi stötte på det som forskare. Vi var ute i olika projekt. Och vi stötte också på det i roll som konsulter på olika sätt. Tyckte det här var intressant. Vi konstaterade att det fanns väldigt lite forskning om det här. Och det fick oss att börja liksom fundera på oss. Borde vi inte göra någonting? Så vi skrev ihop ett projekt och vi fick rätt bra finansiering från FAS för att jobba med det här. Och det här pågår fortfarande. Vi håller på att samla in data och vi har ett antal fall. Så att det blir liksom preliminära slutsatser och observationer jag kommer kunna berätta om. Jag tror att det finns en del frågor som har dykt upp redan i det här projektet som är intressanta att ta upp här för diskussion. Här är ett citat från 1953. An employee survey is like a hand grenade. Once you pull the pin, you have to do something with it. Otherwise, it may harm you rather than help you. Ta bara och vänd dig till den som sitter jämte bara en liten stund. Vad betyder detta utifrån era erfarenheter? Så. Känner ni igen det? Vad betyder det? Vad är det som kan hända? Okej, ska vi se, kan vi få höra någon reflektion som dök upp här? Någon som kände igen detta? Du nickar. På vilket sätt känner du igen det? Eller ni? Man gör en enkätundersökning och då skapar man ju förhoppningar hos de anställda att nu äntligen händer det någonting. Och så händer det ingenting. Så det är så nästan... Det är lite sådär kombinatsläge. Det är ju nästan värre då. Då kan man lika gärna låta bli. Om inte man har en tanke med vad detta ska leda till så skit jag gör den då. Ja, eller jag ursäkta uttrycket. Ja, det är inte fler saker som kommer upp. Mm. Det är ganska usla enkäter också som skapar mer oro och irritation. Och bara fokusera på allting som inte är så fokuserat. Så. Och det är bara arga och besvikna. Så går det att göra det. Och styr uppmärksamheten på saker som egentligen bara blir lite frustration. Ja. Och sen är de här frustrationerna som är uppfrågorna en del av vår intervjus. Ja. Nej, det blir som en rättegång nästan. Hur är det egentligen? Ja. Alltså jag har varit med om motsatsen också. Ja. Faktiskt, jag har varit ett jättebra stöd för att ta strategiska satsningar och göra saker tillsammans. Fokusera på rätt grejer i organisationen. Jobba med medlemmar. Alltså, och bieffekter som faktiskt kommer till den första gången vi gjorde det. När man upptäckte att oj, så, vi kan inte gå in i organisationen ens. Vi vet inte helt vad vi jobbar. Vi ska vara alldeles stor. Första lärdomen var att jag har varit lite tydliga med det var vi var hemma ifrån att den biten kom på plats. Så fick vi jättemycket hjälp med att fokusera på rätt saker, tydliga med mål. Och det som var intressant att säga var till exempel att man går igenom en familjemänniskor. Det vi upptäckte att vi skulle börja prata om att sätta mål för det vi skulle göra. Godfunt är det först några gånger. För att då blir man så medveten om det. Man höjer aspirationsnivån där. Här finns ett exempel. Det kan vara bra, det beror på hur man jobbar med dem. Till exempel så jobbar ni med mål och det ledde framåt. Men det var också en dipp i början innan det blev bättre så att säga. Det är intressant. Men det är precis så som det är här. Jag tänker att har du en handgranat som du har dragit ut säkringen på så är det viktigt att ha ett mål. Och det är ju det som den här lite grann då kanske vill få oss att tänka på. Så. Det
Det här är ju jättevanligt. För några år sedan så gjorde man det surveyen med att över hälften av alla västerländska organisationer använder det här på något sätt. Och det finns lite olika syften, och det tycker jag är rätt väsentligt att ha med. Alltså i vissa fall så handlar det här om att man vill medvetandegöra personal om vilken strategi och vilka värderingar man har. Och man ställer frågor om hur väl man har mått ut med detta. Så att det är ett led så att säga i att säkerställa att det sätt vi vill arbeta på har liksom uppfattats. Man kan också ha det som ett redskap i verksamhetsutveckling eller organisationsutveckling. Lite grann som ni lyckades göra på ett bra sätt som du beskriver. Och det kan också vara ett sätt att följa upp olika förändringar, eller vi har slagit samman eller vi har gjort någonting och se hur har det här blivit och tagits emot då. Och det kan vara bra för att ha man kanske flera år i rad så. Ett annat sätt att se är att det är ett sätt att ge röst åt medarbetare. Alltså att faktiskt samla upp olika uppfattningar och erfarenheter. Och det kan ju också då leda till ökad delaktighet om man då har former där man diskuterar detta och gör handlingsplaner och så. Ett vanligt inslag är ju att man också kan koppla detta till arbetsmiljöarbete. Att man så att säga tar tempen på ett antal viktiga faktorer som har med arbetsmiljö att göra. Då kan man se det som ett led i systematiskt arbetsmiljöarbete. Var en del artiklar, en del som har skrivit om det, Sanchez skrev utifrån ett konsultperspektiv kan man säga. Men gjorde en överblick över hur man hade skrivit om det här fram till då och konstaterat. Det finns mycket, många exempel på att det är svårt att ta steget från mätning till handling. Alltså man mäter rätt mycket och sammanställer, men att faktiskt åstadkomma förändring är rätt svårt och krävande. Någonting som väl är intressant här är att fundera på vad är syftet här? Är det toppledningens intresse man gör detta för att få en bild och kunna koppla det till strategi och olika val? Eller är man intresserad av att chefer på lägre nivå, första linjens chefer, arbetsgrupper, ska använda informationen för att jobba? Det är lite olika sätt att se på detta. Det kan vara svårt att förena båda syftena i samma enkät. Eller man behöver tänka lite grann på vad är det vi vill. Ibland kommer man i svårigheter när man inte har funderat på vem är det som är användaren av det här. Det är Okej, vad är det vi gör? Vi har följt ett antal organisationer. Och där har vi varit med och observerat möten där man presenterar resultat från medarbetarenkäter. Chefer presenterar för sina medarbetare. Vi har också varit på sånt där konsulter presenterar för ledningsgrupper och chefsgrupper. Spelat in det här och sen har vi också följt i viss utsträckning möten där man diskuterar resultaten vidare och försöker göra handlingsplanen. Sen har vi gjort kompletterande intervjuer med både chefer och medarbetare om den här processen som vi har varit med och observerat. Och också om deras erfarenhet i allmänhet av positiva och negativa erfarenheter av hur detta funkar. Och det är där vi är då, att vi håller fortfarande på med det här lite grann. Och det dyker upp en hel del intressanta iakttagelser som jag tänker ta upp. Okej, vad vi har sett är att när man tittar på det här med medarbetarenkät så finns det åtminstone tre komponenter här. Det är rätt mycket fokus på enkäten. Ett antal frågor, ett antal dimensioner som man mäter i detta. Det kan vara ledarskap, kommunikation, arbetsbelastning, olika saker, lite grann beror på vilken enkät det är. Och så finns det en procedur, alltså en viss gång. Alltså man identifierar vilka ska ha enkäten, hur ska den administreras, när skickar vi ut den, hur ska det förvarnas, när sammanställer vi, hur ska det liksom presenteras och så vidare. Och det är ofta en HR-funktion som sköter detta med hjälp av konsulter eller någon som levererar ett sånt här verktyg. Det finns många som erbjuder såna här enkäter. Det är en rätt stor marknad. Och i samband med att vi kan använda webben så har det här blivit oerhört enkelt. Och det är lätt att göra snygga verktyg och lätt att sammanställa data. Va? För lätt, tror jag. Så finns det en tredje komponent som egentligen handlar om
det här som du var inne lite grann på. Hur leder man, du var också inne på det. Hur leder man det här? Och hur riggar man den här processen? Och hur tänker man kring någon sorts lärande i detta? Tre lite olika delar. Och det kommer vi tillbaka till det här, för att det är lite viktigt. Hur ligger det till tidsmässigt? Har gått. Okej. Ja, hur funkar detta? Ni känner ju till det här väldigt bra, men det här är ju exempel på sådana här typiska frågor, va? Det kan ju vara andra frågor också. Det kan vara frågor som handlar lite grann mer om affärsverksamheten eller strategin eller världen eller någonting sånt. Men sådana här frågor finns nästan alltid med. Och typiskt är ju då att man delar ut det här och man har ofta någon gräns, alltså under 10 eller under 9 personer så brukar man inte sammanställa för så små grupper, utan då kanske man slår ihop det med någon annan grupp eller något sånt där, för att man vill inte att man ska kunna identifiera individuella svar, det blir lite knepigt och sånt där. Och det där ställer till en del praktiska problem, för att i många sammanhang så kanske man har rätt små grupper. Och då blir det precis som du sa längst bak. Ja, men det här stämmer ju inte. Det är ju två olika grupper som har svarat bland de här 15. Och de jobbar ju med helt olika saker, så jag vet ju inte vad det här betyder. Det är ju inte min grupp det här handlar om. Jättejobbigt. Men det är sådana här tekniska aspekter och hur man ska hantera det och sådär som blir kul. Chefer får oftast återkoppling på den här staten, kanske ledningsgrupp först och sen som chefsgrupp får det. Ofta har chefer då återkoppling med sina enheter och ibland kanske man har hjälp av någon konsult som man pratar med innan och coachas lite grann och kanske också efteråt och undervägs. Eller så gör man det rätt själv. Vi har sett exempel på chefer som är väldigt själv i det här och sitter hela natten och förbereder sig och har det rätt knepigt alltså. Och det kan vara tufft. Och det är en intressant aspekt om man nu tänker på arbetsmiljö här. Och sen så ska man då utifrån den här återkopplingen ha en process där man gör någon sorts handlingsplaner som kan vara mer eller mindre ambitiös. Va? Ni känner igen det? Det är jättebra. Ett exempel på hur det kan se ut när man får såna här då, det är ju liksom att vi har blåa staplar var 2009, röda 2011 och sen så finns det ett sånt här riktvärde, de här små svarta plupparna som då anger vad som är bra utifrån en norm. Det finns ofta med en norm på vissa såna här. Och då kan man ju då titta på detta och diskutera lite grann. Vad betyder det? Hur var det? Har det blivit en förändring? Vad ska vi då för några slutsatser av detta? Ja, okej. Okay. Vad är det som dyker upp då när vi är ute och tittar på det här? Och pratar med folk. Jag ska ge några såna här exempel på frågor eller som påstående, va? Någonting som dyker upp, det är det här folk säger, hur ska jag svara? Alltså, vem ska jag tänka på som min chef? Alltså, det ställs frågor som blir lite grann som en gåta för mig. Alltså, att, min chef, det är ju den här, men det är ju människor jag aldrig träffar. Däremot så Eva-Britt leder ju mitt arbete varje dag. Borde jag svara på att det är hon då egentligen? För att det är det som spelar roll. Eller är det Bosse som sitter 2 mil längre bort? Ja, vet inte. Det är ett intressant fenomen, va? Och det där öppnar ju dörren för att det här liksom inte som att, det är inte som en febertermometer. Utan här behöver man tolka frågan. Och så behöver man tolka sin verklighet. Och då sker det någon sorts arbete där. Som sen omsätts i en 3. Och sen aggregeras den så blir det 3,2. Och sen får vi tillbaks det och så ska vi tolka det för att göra en handlingsplan. Det är mycket mentalt, va? Det är inte en febertermometer. Det är någonting annat. Och vilka är mina närmaste kollegor eller min avdelning då? Så här, vi har ett bra klimat. Eller det är lätt att uttrycka, det är lätt att uttrycka åsikter på min avdelning. Ja. Då har vi sådana här som AT-läkare till exempel.
Ja, vilka är deras kollegor och vilka är deras avdelning? Eller städpersonal som vars främsta miljö är de människorna som jobbar, eller kanske patienterna, eller de jobbar med då på olika avdelningar. Och så fikar de kanske någon gång i veckan med den andra städpersonalen. Vilka är det då som är jag? Smarta chefer, som ni kanske är, de gör ju så här att innan de fyller i enkäten så här, nu ska ni veta det här, chefen för detta, det är jag, det är mig ni ska svara på. Och era kollegor, det är de. Och hur det känns att vara här, det är så här, alltså nästan va. Det gäller att förbereda lite grann för att det här ska funka, för det är mentalt som på. Okej, sen kommer vi över. Vad beror höga och låga värde på? Mycket diskussioner, kan vara lite defensiva sådana diskussioner va. Vad betyder detta? Avspeglar värden, så att säga, mäter det någonting som finns. Alltså om man tänker på en fysisk process eller en maskin, va? Avspeglar det någonting om hur det här systemet fungerar? Eller avspeglar värden en attityd hos personen som beror på hur de har blivit behandlade, eller dagsformen, eller deras allmänna jävlighet, va? Vad beror det på? Vad har man för någon sorts föreställning om det? Det dyker upp. Sånt diskuteras. Och chefen, hur ska jag presentera detta? Hur ska jag förklara detta? Jag är ju varken statistiker eller någon sorts organisationsforskare. Den här står jag med staplar och jämförelser. Och är det signifikanta skillnader? Och vad betyder det? Och vad är det som spelar roll? Vad betyder de romberna? Så. Och hur mycket arbetsbelastning är lagom? Och sen kommer vi till en intressant här. Vi har dåliga värden, eller jag har dåliga värden. Vad kommer detta att betyda? Hur känns det att träffa mina chefskompisar? Hur pratar jag med min chef om detta förbereds? Det är mycket intressanta frågor där. Som funkar på olika sätt i olika verksamheter. Det kan ju vara intressant att prata om hur man hanterar det. Chefen, pallar inte detta. Jag måste ha hjälp nu. Så företagshälsovården får lite extra mycket samtal i samband med att man startar sådana här. Många som behöver diskutera. Och det som jag sa tidigare, de här resultaten är svåra att tolka. Det är ju två sammanslagna grupper. Och det här kan vara då ganska realistisk problematisering, men det kan också vara det defensivt. Så att säga att man skjuter på de här siffrorna och säger liksom att detta är inte viktigt. Och likadant det här med att man diskuterar, men det här avspeglar inte riktigt verkligheten, för att det var en kris då, det var arbetstopp, folk var sjukskrivna. Nu är det helt annorlunda, det finns ingen idé att sitta och titta på de här siffrorna nu. Det är exempel på den typen av diskussioner som pågår. Okej, vad ska vi, hur ska vi tänka om detta? Några såna här slutsatser eller funderingar man kan ha här, det är ju att det här är ju ett mätande. Och mätning är ju ett område som intresserar rätt många forskare inom sociologi, företagsekonomi, samhällsvetenskap. Och vad man idag funderar mycket på, det är liksom att för att kunna mäta någonting så måste man ju ordna det. Så att man kan räkna. Det måste bli någon sorts enheter som är möjliga att räkna och bedöma och liksom stå ihop, va? Och när man gör en medarbetarenkät så måste man hålla på med det en hel del. Man måste till exempel göra klart vem, för varje person, vem är den personens chef? Annars kan man liksom inte ställa de frågorna man har tänkt fråga. Och man också behöver göra klart vilka är enheterna för att kunna skicka ut en sån här enkät på ett bra sätt. Och så finns det många aspekter av det. Och vad man gör då, det är ju egentligen att för att kunna mäta så behöver man ta ställning till vissa saker som har med roller, som har med organisationen och relationerna, hur man är kopplad att göra. Och vad som händer då som är lite intressant, det är att ofta är ju våra verksamheter alltså lite röriga. De är ju inte så snygga som det här diagrammet, va? Utan det funkar lite grann på ett annat sätt.
Folk, jag hade de här exemplen med städare och AT-läkare till exempel. Lunds universitet har gjort en sån här enkät. Alltså det är ju jättemånga som inte vet vem deras chef är. Och så är det, för att det funkar inte på det sättet. Det funkar på andra sätt. Sådär. Och viktig ledning utövas av människor som inte är chefer. Och det fångar man då inte alls egentligen när man frågar på det här sättet. Andra exempel på det är ju att vi kan ju jobba i team som sitter utspridda på en mängd olika platser. Och vi samspelar med de människorna som finns på platsen, men också med de andra i det teamet som vi jobbar med en liknande uppgift tillsammans med. Och vi har en chef på ett ställe. Hur fångar vi det på ett bra sätt här? Så vad som finns här är ju ett sorts... Att mäta på det här sättet styr också vårt sätt att tänka och förstå hur vår organisation och vår roll och vår plats är på något sätt. Va? Och det bidrar ju till det där mentala, det här tolkandet, att det inte är helt självklart. Och det där är ju värt att undersöka. På vilket sätt är det där bra och på vilket sätt blir det där ganska knepigt. Det håller vi på med att försöka förstå. Man kan säga att så vad som finns här, det finns en norm här. Det finns normer som då är liksom implicita, va? Alltså att det här är en organisation. Och den bidrar till att forma en viss föreställning om det som kan stämma med vår erfarenhet eller inte. Men enkäten är också explicit normativ, som du var inne på där uppe med det här med vissa gånger dessa negativa frågor, va? Här finns en idé om hur ska ledarskap vara. Hur ska klimat vara? Vad är lämpliga arbetsbelastning och sånt? Mycket sånt innehållsmässigt styrande. Sådär. Jag har lite tid kvar. Två. Preliminära slutsatser. Okay. Medarbetarenkäten har flera funktioner. Vissa är uttalade och andra är mindre uttalade. Det här tror jag är väldigt viktigt. Då. Vad som är helt klart är att HR-personal och chefer och medarbetare måste jobba väldigt systematiskt och aktivt före, under och efter med detta. För att det ska bli bra. Och det här, det står ju inte på paketet, va? Man kan köpa en sån här enkät och sen kan det finnas den typen av råd och tips. Och det finns konsulter som säger att ni behöver jobba på detta sättet. Men poängen är att det är lätt att lära sig att snabbt samla in data. Idag är det oerhört lätt och snabbt. Men det går sakta att lära sig hantverket och få det andra att funka. Och det glappet skapar frustration och gör detta komplicerat. Och kan leda till att det kanske inte är värt att göra det. För att det är så lätt att köra och du får ändå inte ut det du har tänkt. Kanske, va? Och det är kanske de här mjuka arbetet med ledning kring detta som är viktigare än själva tekniken. Och allt det här leder till att det finns en risk att man upplever både besvikelse och frustration. Så här brukar det presenteras, det var det jag tog. Så vi ser enkäten och verktyget som det primära. Och då skulle vi vilja säga att preliminärt, så vi säger att det är kanske så här man behöver titta på detta. Va? Det här är en process och den måste ledas och det handlar om lärande. Procedur och enkät är de mindre grejerna. Och det riktigt intressanta här, det är att när vi pratar om kunskap och kunskapsutveckling. Ni såg citatet från 1953. Det här är någonting man höll på med från mitten av 40-talet fram till 70-talet inom organisationsutveckling. Survey feedback. Det finns hyrmeter och böcker som handlar precis om den processen. Hur man får detta att funka. Men det har vi glömt. Vi har liksom släppt det. Och istället har vi blivit bra på att samla in data och sammanställa dem. Men vi kommer inte ihåg det vi kunde då. Så, tack för uppmärksamheten.